Nej, men här, nu tänkte jag göra min julkalender, lucka 1. Och idag har jag varit på dansvisning, det var skitkul. Jag tror det var ettorna till niorna som med, men Skillingrid var inte med. Igår hade jag dansvisning också, men då var Skillingrid också med. Och då var det från femman till nian. Men ja, det var skitkul i alla fall. Och jag har gått på dans i 3 gånger. Alltså, ja. Men sen hade jag ett uppehåll i 2-3 år. Och sen nu kör jag igen. Så det var skitkul. Jag kommer tillbaka. Men jag tittar på min julkalender. Först har jag närmast på och det är ettan. Där. Och sen typ tänder man första ljuset så det bullar i bakgrunden. Det var en bulle där. Sen står det någonting. Det kan jag ju läsa. Jag pallar inte. Ja. Och sen har jag den här. Den öppnade jag innan. Jag glömde att jag skulle filma då. Men där är ettan. Och den såg ut så. Det var så här en snögubbe med en tomteluva. Nu tar vi min Kinder Minimix adventskalender. Som ser så. Och ettan är där. Så nu kör vi. Och lucka nummer 1 som jag inte får upp. Åh, vad söt. Är det någonting litet? Så jag ska bara öppna den. Eller typ, och det är så choklad med S. Jag har en liten typ någonting. Jag ska öppna den. Oj. Och då ser den ut så. Och då smakar vi. Det är sån här lång för spart på. Skitgott. Ja. Men det var då min julkalender lucka 1. Ses imorgon. Hejdå.